ringa i Therese. Vad skulle Anita ha gjort? Tänk efter nu. Så om man lägger ihop allt. Regeringen gick ut med ett viktigt meddelande till allmänheten i radion i fredagsmorse. Hesa Fredrik tutade och då säger försvaret att man ska ta sig till närmaste skyddsrum om kriget kommer. Och här är det alltså Salthamn. Då betyder ju det att alla redan var i säkerhet när maskinerna kom. Du måste hjälpa mig. Jag är uppe vid slottet och jag hör sånt konstigt skjutande någonstans. Ingen svarar i Salthamn längre. Gösten nämnde en gång att ni har alla jaktgrejer hemma hos dig, eller hur? Strunsamma. Jag tar bilen och kommer till dig nu. Du borde komma upp på bron ganska snart. Byn ligger på andra sidan.
Kanelbullarna på kondiset är fantastiska förresten. Glöm inte använda fältradion om du... Hallå? Jag försvinner hela tiden. Det verkar vara något som skapar stora störningar bort hos dig. Fortfarande inte en enda levande människa, alltså. Herregud. Var kommer de där maskinerna ifrån? Och varför försöker de döda oss? Kan det till och med vara ett annat land som krigar mot Sverige? Bra att du skolkade från historien, Therese. Snyggt jobbat. Va? En död människa? Åh, nej! Hur kom de där fästingarna in? Åh, nej, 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 nej!
verkligen helt tomt. Det kan inte vara sant. Var är alla? All right. Jag sticker nu. Vi ses i skyddsrummet snart. Kanske ingen idé om alla redan är borta. Men jag bryr mig inte. Jag kommer dit ändå. Snälla, säg att du hittar någon ledtråd i skyddsrummet. Vad som helst. Alla verkar ha en symaskin nu för tiden. Om du har lite flinka fingrar kan du förstärka dina kläder eller göra dem mer motståndskraftiga. Och du kan säkert komma på fler sätt att använda den. Därifrån alltså. Jag fattar. Det måste vara ett Salthamn civilförsvar som ordnade det. Om du har deras adresser, leta igenom husen och försök hitta några dokument eller något. Får inte vara döda, det får... Fan! Okej, vi hörs sen.